Då ska jag bestämma vinkeln v i hela grader. Jag ser att jag har den närliggande kateten till den här vinkeln och hypotenusan. så Då får jag räkna med cosinus. Cosinus för vinkeln här är detsamma som närliggande katet, 1,52x delat med hypotenusan 2,41x. Och Då ser jag att jag kan förenkla bort xen här. Så Kvar får jag då att cosinus, vinkeln v, är lika med 1,52 dividerat med 2,41. Och För att få fram vinkeln här så får jag räkna arccos. Eller samma sak som att skriva cosinvers. 1,52 genom 2,41. Shift, den knappen för cosinvers och 1,52 delat med 2,41. Det här blir då att vinkeln v är ungefär detsamma som 50,89 hela grader. Så blir det här 51 grader då för vinkeln.